Då är ni varmt välkomna hit. Och vi kan ställa boken lite längre från varandra, ja. Och vi har då en ekonomisk kris som publiken här tycker är en möjlighet. Och vi ska höra vad ni tror om detta. Är det krystat? Är det så att ni har två kriser som är separerade? Eller finns det då någon synergimöjlighet? Och det är klart det är läge då att vaska fram de åtgärder som ni i panelen kommer fram till. Så att Lena Ek kan få höra det sen när hon kommer hit om en stund. Så Sascha, varsågod. 3 minuter. 3 minuter, att man ska sammanfatta vilken typ av kris vi har. Ja, och hur man ska lösa de två eventuellt ihop. Man ska lösa det. Ja, ja, tack. Vi kan börja med att vi har en strukturell ekonomisk kaos som har pågått i ungefär 60 år. Och den har pågått antagligen mycket längre, men i den moderna historien som har pågått i 60 år, det handlar väldigt mycket om att vi använder en investeringsfinansteori eller ekonomisk grund som grundar sig på att man inte berör jordens resurser genom sin verksamhet eller genom företagets verksamhet runt omkring i hela världen. Så att man kan säga så här att vi lever i två parallella världar. Det finns en matrixvärld som vi i västvärlden och vi som sitter här idag lever i. Och så finns det en värld där andra människor som idag drabbas av klimatförändringarna som egentligen inte så mycket frånkopplade från den ekonomiska krisen som de drabbas av i princip varje dag. Och vi kommer då inte kunna förändra det här så länge vi, det vill säga den vita medelklassen i västvärlden, inte tar det ansvaret som hör till. Och fundera väldigt noga över hur vi dels investerar pengar, vilka typer av krav vi ställer på företag vi investerar i och framförallt kanske på vilket sätt, eller vad är det för vägar, vad är det för målsättningar vi har med det livet vi lever. Så det här är en betydligt mer filosofisk fråga och kanske en överlevnadsfråga än det är en ekonomisk fråga. Vi måste ställa oss kanske frågan, what's the point? Med allt vi håller på med. Sen finns det lite utmaningar i det här och det är ju att jag kan börja eftersom jag har mina 3 minuter och prata lite snabbare. Jag måste fråga er publiken, hur många av er skulle acceptera 3% avkastning på eran kapital över 10-årsperiod? 3% avkastning. Wow. Ja, då kan jag säga att ni är absolut inte representativa. De flesta, och jag vet inte hur sanna ni är mot er själva, men ni är inte representativa därför att det är inte så det ser ut ute i världen eller framförallt i Sverige. Kraven på avkastning är mycket högre, vilket innebär då att vi ställer parallella frågor till företag. Å ena sidan ska de vara hållbara och å andra sidan ska de leverera avkastning. Är det en möjlighet? Ja. Vad behöver vi göra? Vi behöver göra ganska mycket. Tyvärr är det så att jag upplever inte att politiker i Sverige och framförallt politiker i Europa har tagit sitt ansvar. Svenska politiker har totalt fallerat i att liksom hitta ett ramverk för hur till exempel en sektor som jag jobbar i ska bidra till den här överföringen av den ekonomi som vi är i till mer hållbar ekonomi. Tack för det, Sascha. Tack. Kort fråga där. Hittar du någon slags möjlighet just om vi har en kris, om vi ändå har en kris? Vi ska inte tappa bort kriser, det är en fantastisk möjlighet. Hur ska vi använda den just nu? För alltså, tajmingen just till dagens läge, finns något speciellt man bör göra, tycker du? Ja, men när man har kriser så har man också möjligheter att förändra saker. Däremot så behövs det ganska stort tryck från alltså, människor som är beroende av ekonomin, det vill säga vi som sitter här som vill ha 3% avkastning. Vi behöver trycka på och kräva den här förändringen som ska vara långsiktigt hållbar. Problemet vi har är att det är ju mänskligt att folk drabbas av panik när det gäller den här typen av kris som vi befinner oss i. Och då tänker man framförallt kanske med stenåldersmänniskan som sitter i bakhuvudet. Det vill säga att jag vill överleva först och främst, sen tar vi andra saker. Jag menar också att det här med att ha mer krav än 3% är det som egentligen också är grunden för att vi backar in i framtiden. Att det är en girighet där som vi bör begränsa. Men det handlar inte om girighet. Det handlar ju någonstans också om vilka mål. Vilka mål vi sätter upp och vilka mål vi accepterar. Om vi förväntar oss att Kina ska växa med 15-20% eller Indien nästa 40 år, då måste ni ställa er fråga vad som kommer hända med våra ekonomier. Och den fråga har vi idag både ekonomiskt och politiskt inte ställt oss. Mm. Tack för det. Vi återkommer till detta. Då varmt välkommen Kristina Persson, ordförande Global Utmaning. Ser du någon möjlighet i krisen eller är det två isolerade företeelser? Det finns absolut möjligheter. Den allvarliga krisen som vi har, och det gäller både den ekonomiska krisen och klimatkrisen och en massa andra kriser också för den delen, det är bristen på riktigt gott och starkt ledarskap, alltså politiska ledarskapet. Det är det stora problemet. För om man hade det i Europa och världen, då skulle man kunna lösa den ekonomiska krisen och man skulle kunna lösa klimatkrisen. Vi vet att lösningarna finns, men vi använder dem inte.
Och största hindret för att använda dem, det är ju att vi är så uppsplittrade på nationer. Alltså vi har institutioner som är knutna till nationer och vi har nationella politiker som i första hand ser till sina ganska kortsiktiga nationella intressen, inbillade nationella intressen, och inte till gemensamma intresset. Europa har inte så särskilt stort problem totalt sett. Alltså Europa är inte speciellt skuldsatt eller har något stort underskott mot omvärlden som USA har. USA har ett jätteproblem. Men USA anser sig ha råd att lägga fram en stor sån här jobbpaket på en, närmare en halv miljard dollar, trots att de är så skuldsatta. Men Europa har inte råd att göra det. Men Europa kommer ju att bli tvungen att rädda sitt finansiella system. Och i takt med att den här krisen byggs upp nu, så byggs också upp en ännu allvarligare kris. Och det är en efterfrågekris. Alltså brist på efterfrågan när alla ska spara sig ur en kris. Och även de som inte behöver spara. Jag menar, Sverige behöver inte spara, men vi pratar ändå om att bygga upp överskott och inte slösa för mycket pengar. Så att även de som inte har problem med skulder ska spara sig ur krisen. Vad innebär det? Jo, det betyder en samordnad åtstramningspolitik som kommer att trycka ner den ekonomiska aktiviteten i Europa framförallt, därför att vi handlar framförallt med varandra, men också i världen, och blir ett problem för resten av världen eftersom vi är världens största handelsregion, världens största ekonomi tillsammans. Men vi tar ju inte de möjligheter vi har att samordna oss politiskt och uppträda som en kraft. Om vi hade haft en reservvaluta som dollarn eller haft en gemensam finanspolitik och möjlighet att låna upp gemensamt, hade det inte här varit något problem. Vi hade inte kommit i någon europeisk skuldkris överhuvudtaget. Vi hade haft problem i världen tillsammans med USA. Alltså hela världen har globala balansproblem som vi måste lösa för att förhindra den här typen av situationer på lång sikt. Men det hade inte funnits en europeisk skuldkris just nu om vi hade haft en politik. Så politiken är problemet. Tack, Kristina. Applåd. Du ska få några frågor. Aha, okay. Innebär det att du säger att, liksom att egentligen håller vi på att skapa en kris genom att mentalt tjata om att vi har en kris, fast vi har egentligen ingen kris? Nej, alltså skulle man då kunna eventuellt, så är du inne på att kunna satsa lite mer budgeten för att stimulera efterfrågan? Är ja, alltså, eftersom vi har en efterfrågekris, en begynnande efterfrågekris, och vi kommer att få, vi riskerar att få inte bara recession, vi kan få en depression. Då måste man stimulera ekonomierna. Och det bästa sättet att stimulera ekonomierna på, det är ju genom investeringar. Infrastrukturinvesteringar i hållbar energi, omvandling till hållbarhet helt enkelt. Mm. Alltså hållbara energilösningar, investeringar i energieffektivisering. Alltså investeringar som leder till att vi kan klara det här 2-gradersmålet eller gränsen för vad som är tolerabelt. Så att lite mer ur statsbudgeten skulle behöva satsas? Ja, absolut. Ja. Det är ju inte brist på resurser egentligen. Andra frågan jag har, som jag själv känner en slags schizofreni inför, det är här med att vi har rätt mycket pengar i medelklassen för pseudokonsumtion. Och så skriker vi efter nödvändig överlevnadskonsumtion, men det har vi inte råd till. Och så konsumerar vi ganska mycket konstiga saker. Kan man på något sätt få igång ett annat flöde från... Alltså kan vi helt enkelt sno privatkonsumtion för mer offentlig konsumtion? Är det helt tabu? Alltså, men vi behöver ju inte göra det. Men nej, vi skulle behöva få en annan fördelningsprofil på stimulansen. Alltså det har ju också under de senaste 20 åren blivit en växande obalans mellan rika och fattiga i världen. Det är framförallt tydligt i USA och Storbritannien, men också i en hel del europeiska länder. Och det där betyder ju också ett problem för efterfrågan. Eftersom det är ju de som inte har så mycket pengar som framförallt använder sina ökade resurser för konsumtion. Mm. Men alltså, man behöver inte ställa konsumtion och investeringar mot varandra. Mm. Inte ett land som Sverige i alla fall behöver göra det. Det finns länder, Grekland naturligtvis och en del andra, som har stora skulder och som behöver spara. Men Sverige behöver inte göra det. Så ditt råd är nu att ta lite mer ur statskassan och investera igång nödvändiga investeringar. Ja, men inte beskatta människors... Nej, man behöver höja vissa skatter, till exempel skatten på energi eller koldioxid. Men det behöver vi för att styra om användningen så att man styr bort ifrån fossila bränslen till hållbara bränslen. Mm. Så det är inte för att dra in mer pengar man behöver göra det, utan det är av andra skäl. Ja, jag återkommer där. Tack så jättemycket. Martin Ådahl, välkommen.
Tack. Hur ser ditt recept ut? Är det synergimöjligheter eller är det... Ja, det finns... Så det är timingläge alltså. Ja, alltså för första ser det ju jättedåligt ut. Alltså krisen, precis som många kanske var inne här, har fört ner miljöfrågorna långt ner på de flesta politiska prioriteringar. Det här talet om att man kan investera en massa från staten när staterna är helt skuldtyngda, det tror jag är väldigt, väldigt svårt. Möjligtvis med undantag för Kina och Sydkorea som vi såg i början på det här mötet. Finansmarknaderna är lite limbo, så all det privata kapital ska strömma in. Investeringstakten går ner i världen, förhandlingarna har brutit samman och trots att vi har den här krisen så fortsätter utsläppen att öka. Mycket sämre än så kan det nästan inte bli. Men... Ja, då... Men, nu får du vända lite här. Det finns en fantastisk möjlighet i den här krisen, alltså den nya skuldkrisen som kom till efter finanskrisen. Mm. Och det är att nu letar alla världens finansministrar efter intäkter. De måste täppa enorma skuldhål. Skulderna ökar, kommer att öka till 2015 med 40% av BNP. Och var kan de hitta den bästa tänkbara skatten? Den som inte bryter ner jobbskapande, den som korrigerar problem, den som långsiktigt rättar till systemet. Koldioxidskatten är ju så bra att till och med Bushs chefsrådgivare under många år, Greg Mankiw, har en hel blogginsats där han lovordar koldioxidskatten och högre pris på koldioxid som den bästa sättet man kan beskatta på. Och vi har räknat på det här på Fores, som vi brukar göra. Fores jobbar med mycket miljöekonomi och lösningar. Och om man höjde bara till EUs nivå idag på den allt för låga pris på EUs utsläppsmarknad, då skulle man kunna täppa in 2-3% av det här. Det är inte allt, men det är en stor del på marginalen i USA. Man skulle kunna betala av, man gick upp till $60, en tredjedel av Italiens statsskuld som alla pratar om nu, alltså de här på marginalen. Och om man gick upp till där vår koldioxidskatt ligger i Sverige på $150, ja, då skulle man lösa mellan en femtedel och en tredjedel av alla länders stora skuldproblem i världen. Så att här har vi en chans att mobilisera finansministrarna bakom oss. Ska jag inte ens nämna de 500 miljarderna i subventioner som man ger till kol och olja. Det finns en stor invändning mot koldioxidskatter som du brukar höra från finansdepartementen. Det är att de avskaffar sig själva. Mm. Lyckas vi, vilket vi hoppas, då försvinner de. Men här har vi det fantastiska läget. Vi har en jättestort skuldhål som ska fyllas. Och så har vi ett förhoppningsvis, om vi lyckas, övergående problem i andra änden. Och de här kanske inte har match av varandra. Det är fullt ut så ganska bra. Så vi kan fylla hålet och sen så avskaffar de sig själva. Och så blir allting alldeles perfekt för Anders Borg och hans kollegor. Så jag tror att det här är en jättemöjlighet. Men det då gäller att undvika ett par saker. Det första är att säga att höjer vi priset på energi, då kraschar ekonomin. Många, både miljövänner och andra, har hävdat att det är så. Det är det inte. Det finns massa studier. Det kommer att gå. Det här är den bästa skatten och bästa sättet att göra det på. Och det andra saken som man måste undvika, det är att länder inte kan gå före. Allting måste vi göra här samtidigt överallt i hela världen och vänta på det stora avtalet. Det hinner vi inte i det här krisläget med skulderna. Det hinner vi inte i förhållande till klimatläget. Utan då måste man se det som också studierna visar, att länder kan gå före, som Sverige gjorde med koldioxidskatten, sänka sina utsläpp på inhemsk produktion och framförallt på alla möjliga inhemska verksamheter. Och ändå växa och gå vidare. Man inte väntar in alla hela tiden. Så din tes är helt enkelt att det är en sån nöd på cash och då måste man ta någonting jobbigt och då är det minst jobbiga att ta en koldioxidskatt. Ja, det är det. Men du kommer ha de enormt starka särintressena som kommer drabbas specifikt. Alltså ekonomin kommer ju jämna ut det här totalt sett. Du kan ju till och med sänka skatten lite på arbete som man gör i USA och gör på andra håll samtidigt som du höjer skatten på koldioxid. Skatteväxlar kan man ju inte göra i Sverige. Men... särintressena kommer streta mot och hitta en massa beräkningar som visar att de förlorar en massa jobb. Och då är det vårt jobb och ekonomernas jobb att visa att de har fel. Nämn de tre värsta särintressena. Hjälp! Nu har jag inte... Vi vet vad de heter. Du menar företag? Eller ja, sådär. Eller branscher. Nej, som du tror skulle inte lobba. Nej, det tänker jag inte göra. Men det är såklart att det är uppenbart. I Sverige så tar de 10 största utsläpparna, företagen i Sverige, en fjärdedel av alla våra klimatutsläpp. Så, du kan ju nämna dem, liksom, det är SSAB och sånt. De jobbar jättehårt i Sverige, men globalt sett är det naturligtvis olje och oljeindustrin, naturligtvis de som sitter på kolkraftverk och så vidare. Tyvärr är ju Vattenfall ofta i den kategorin. Mm. Men poängen är att de är väldigt koncentrerade.
Och vinnarna är väldigt utspridda, har vi också tittat på en annan studie. Så att det blir så att de hörs mer hur mycket vi än tror på miljön än vad de andra gör. Och sen så ska jag också ändå säga en sak. Det är oerhört viktigt att vi inte hela tiden har som lösning i krisläget att våra skattebetalarnas pengar på vårt arbete ska betala för att de har släppt ut och sabbat klimatet. Det blir ofta det att nu ska göra en stor offentlig satsning där vi ska investera en massa. Och det stämmer på infrastruktur och det kommer in pengar från EUs utsläppshandelssystem som nu bara försvinner Anders Borgs budget som ska gå till sånt, ska gå till sådana saker. Men generellt sett så ska inte lösningen på finanskrisen vara att vi ska med våra skattebetalarpengar på vårt arbete betala för att andra har sabbat klimat. Det ska vara förorenaren som ska betala. Yes. Och där ska investeringarna komma. Och därför tror jag att det här är koldioxidskattens tid. Den har kommit nu. Även om varenda republikanska senatorer och andra säger så kommer den. Vi återkommer där. Tack så mycket. Anders Wijkman. Hur ser krisreceptet ut? Ja, jag kan ju instämma mycket av det där. Men låt mig börja anknyta till vad vi var i morse. Vi hade en debatt där om tillväxt och konsumtion och så vidare. Och jag tror inte vi ska glömma bort det Johan Rockström började med att säga. Vi har nått en mättnadspunkt. Både när det gäller klimat, när det gäller många ekosystem och tycks det med, när det gäller ett antal av de ändliga resurserna, typ råolja. En mättnadspunkt vilket innebär att vi har inte så mycket marginal att fortsätta köra som vi har gjort. Samtidigt är ju nerväxt ingen lösning, för då stoppar vi upp alla innovationer och så vidare. Men den efterfrågan som vi nu ska generera, den måste naturligtvis mer handla om investeringar i en omställning än konsumtion på kort sikt. Och där tycker jag att vi saknar helt en diskussion om detta. Det finns inte en röst i den svenska riksdagen som vågar säga någonting om det. Och det är alltså inte nya jobbskatteavdrag, utan det är faktiskt på marginalen mer offentliga investeringar i den omställningen. Och det rör infrastruktur, naturligtvis. Mm. Och jag sitter nu och utreder det här regelverket för upphandling, och jag kan ju se att när stat och kommun och de affärsdrivande verken köper upp ny infrastruktur, så inte är det med långsiktighet som förtecken. Det är det inte. Utan det är ofta lägsta kostnad. Och när jag talar med Skanskas vd så säger han, när vi bygger egen regi och ska driva någonting under 40-50 år, då bygger vi med mycket högre kvalitet. För vi räknar in livstidskostnaden, vi tar hänsyn till kommande klimatkrav och så vidare. Medan däremot när jag bygger åt det allmänna, då ser det annorlunda ut. Kort sagt, här behövs en revolution, här behövs ett ledarskap från den offentliga sektorn. Och det är ju inte meningen att vi ska använda mera skattepengar nödvändigtvis för att betala för vad klimatutsläppare har åstadkommit. Men de investeringar vi gör och den omställning som vi är inne i, den ska naturligtvis vara mer långsiktig. Där ska tekniken möta kraven 2040-2050 och inte marginellt bättre än den teknik vi har idag. Det andra jag skulle säga det är att vi måste accelerera uppbyggnaden av förnybar eller alternativ energi. För närvarande satsas det ungefär 250 miljarder dollar om året i vad vi kallar för förnybar teknikinvesteringar. Förnybar energiteknikinvesteringar i världen. Det skulle behöva 4-5-dubblas enligt GEA, Global Energy Assessment, som kommer ut om någon månad. Då kan vi klara den här transformationen på ett par decennier. Om det inte går snabbare än idag, då kommer, tror jag, den här energiomställningen att bli väldigt svår. För då kommer den billiga oljan och den billiga gasen har varit ett minne blott. Och vi kommer inte ha tillräckliga resurser för att göra den här omställningen. Använd alltså de fossila bränslen medan de ännu är något sånär hyggliga i pris till att bygga det alternativa energisystemet. Och det tredje är som nästan ingen talar om. Det är att det inte bara är energi det är frågan, utan det är en lång rad andra råvaror där vi ser att priserna nu, efter att ha gått ner under hela 1900-talet, är på väg uppåt. Och då gäller det att effektivisera resursanvändningen. Då drar vi också ner på energianvändningen. Kort sagt, förläng livslängden på det vi redan har. Ändra på affärsmodellerna. Om företagen bara kan tjäna mer intäkter på att sälja mera volym, då går inte den här ekvationen ihop. Men om man däremot går över till att erbjuda tjänster, underhåller, reparerar, uppgraderar, helt enkelt har ett annat tänk. Materialansvaret ligger kvar hos producenten.
då kan vi på många områden dra ner både råvaruutgång och energiutgång. Vi får lägre utsläpp och dessutom skapar vi en jäkla massa nya jobb i en serviceorganisation. Kort sagt, vi går tillbaks på sätt och vis till den typ av samhälle vi hade för 40-50 år. Då det inte var linjära flöden, utan vi hade mycket mer av underhåll, reparation, återvinning. Det borde vi stimulera. Så de här tre transformativa förändringarna, de kräver politiskt ledarskap. De kräver rätt typ av incitamentstrukturer och spelregler för företagen. Och det krävs naturligtvis en väldig dialog, för företagen sitter på mycket av kompetensen och kunskapen och de innovativa lösningarna. Då är min fråga. Är du då för att man skulle ta lite mer av statsbudgeten för att idag satsa lite mer på offentlig konsumtion, typ mer järnvägssatsningar? Absolut. Och jag tycker att kan du prata om belopp där? Hur mycket miljarder ska vi ta loss ytterligare? Ja, det har jag inte räknat på. Men däremot, om man ställer krav på att järnvägsinvesteringar i någon slags traditionellt cost-benefit-analys ska räkna hem 6-7%, då har man inte förstått vad det är frågan om. Det är klart att vi ska göra effektiva investeringar, men vi måste ju se att de har en lång rad multiplikatoreffekter. Slutligen skulle jag säga att jag skulle vilja också föreslå sluta ha en fixering på tillväxt som mål i ekonomin. Identifiera en 5-6 välfärdsmål och sen få tillväxten bli vad den blir. Det tror jag är en oerhört mycket bättre inställning. Okej, tack Anders. Vi kommer tillbaka. Då är det Johan Skoglund, GM. Krisen, hur ska vi hantera den? Finns det en möjlighet i den? Ja, det finns ju stora möjligheter, men när man lyssnar på så kloka människor som säger så bra saker, som är mycket smartare än vad man själv är, så ges det ju ändå lite tid till reflektion. Mm. Man hinner ju säga rätt mycket på 3 minuter. Absolut. Och jag hör ju mycket här om det politiska ledarskapet och berättelser och det behövs tydlighet, men jag fick också höra att Kina ligger längst fram där man har diktatur, och inte för att jag på något sätt är för det, men jag tror att den demokratiska processen idag kräver att man har mod och att man agerar och gör saker på riktigt, och det försöker vi göra på JM. 2, så hör vi mycket om det är konsumenter och det är brukare och medborgare och företag måste agera. Jag ställer mig alltid frågan, varför inte fler liksom ställer sig ett mörkt rum och tänker, om inte jag agerar och gör skillnad, vem ska då göra det? Liksom, vi flyttar ju positionerna till en massa andra myndigheter eller politiken ska fatta beslut. Vi måste ju utgå från oss själva och göra skillnad. 3, så tror jag också det som är viktigt. Vi hörde om mjölken här, lättmjölken och den ekologiska mjölken som bara sålde 13%. Ja, det är klart att när jag går till ICA eller Konsum och handlar, ibland handlar jag ekologiskt och ibland handlar jag lättmjölk. För jag vet inte vad det är för skillnad på riktigt. Jag menar, kunderna är extremt begåvade, smarta, och de vill gärna göra medvetna val. Om man förstår hur medvetet det är. Men man gör det alldeles för svårt. Det var de 3 reflektionerna. Mm. Sen vi på JM då, vi är ett företag i Norden som bygger flest bostäder. Vi bygger någonstans 4 000 bostäder varje år. Kravet till exempel är energiförbruk någonstans 110 kilowatt här på Boverket. Våra hus drar någonstans mellan 40 och 70 för att vi bygger lite smartare och lite bättre. Sen ganska nyligen har vi infört också energiklassning på samma sätt som man har för vitvaror. Därför att det ska ju vara nytta för kunden. Kunden ska ju förstå vad man köper och varför. Och jag hörde någon konkurrent här som byggde på olika sätt beroende på vad man bygger till. Vi försöker ju alltid tänka som att vårt hus ska stå i 100 år och försöker göra medvetna val. Och jag tror att under lågkonjunktur eller sämre tider så är det än viktigare att agera och göra skillnad. Under högkonjunktur, då behöver inte jag anstränga mig speciellt. Det är bara att rulla på. Utan vi gör ju precis tvärtom. Vi agerar och investerar ju mer i de här frågorna nu när det blir sämre tider. För att särskilja oss och bli ännu bättre. Och långsiktigt så kommer vi bygga hus som har extremt låg energiförbrukning. Det är enda chansen att överleva långsiktigt. Så jag vill säga att det är alltid lönsamt att investera i hållbarhetsfrågor. Punkt. Tack för det, Johan. Jag har en fråga. Kunderna då, är det de som är problemet? Alltså, har ni så bra produkter, så bra hus att ni känner att shit, varför beställer ni sån här liksom, lågkvalitetskåk? Vi har ju mycket fräckare grejer. Är det så att ni känner ett glapp mellan upphandlarnas krav och det ni skulle vilja leverera? Nej, men jag tror att kunderna blir mer och mer medvetna och förstår bättre och bättre att man kan göra lite olika val. Så jag tror att
Samtidigt kan man ju tro lite på Steve Jobs som inte jobbar med kundinsikter alls, utan man vet vad kunden efterfrågar om 5 år. Tricket, det är väl att veta vilka etiska eller dilemman vi står inför, vilka frågor kommer vara viktiga om 5 år vad gäller hållbarhet, miljö med mera, att ligga liksom i framkant. Då tror jag att man överlever. Mm. Vi har ju en byggnorm i Sverige på cirka 110 kWh per kvadratmeter. Tycker du att det vore bra om regeringen halverade den så att vi byggde för framtiden redan nu, så vi inte sitter med kåkar som är törstiga? Jag tror det vore jättebra. Okay. Men samtidigt är det så också att det finns 4,4 miljoner bostäder i Sverige. Mm. Det byggs 30 000 nya, det är under 1%. Mm. De 99%, miljonprogrammet som drar 200 kWh per kvadratår. Där finns det ju det behöver göras heroiska insatser. Men Attefall vågar inte ens skärpa de här på nya delar. Jag tycker det är jättebra. Jag tror att fler fattar tuffa beslut. Yes. Jag tror det är bra. Tack för det, Johan. Tack. Du återkommer. Mats Engström, Unionen, en del av TCO. Hur ser du på krisen? Kan vi hitta synergi och kan vi skapa jobb, tror du, i den här läget? Jag skulle lyfta två perspektiv. Det ena i Sverige, där ser nog inte vi en kris idag i Sverige. Här kommer kvartalsrapport efter kvartalsrapport fortfarande med höga vinster för många börsbolag. En viss avmattning i efterfrågan, en oro för vad som kommer av krisen i södra Europa framför allt. Men också förutsättningar att investera klimatsvart både i teknik, i FoU, men också i medarbetarna. Och jag tror att hur viktigt det än är med de tekniska innovationerna för att minska utsläppen, så är det minst lika viktigt med medarbetarnas kunskap, med de som verkligen ska göra det. Så här har vi förutsättningar i Sverige att investera som förberedelse för att vara konkurrenskraftiga i framtiden och i en orolig omvärld. Där finns det väldigt mycket vi kan göra för att förbereda oss för vad som nu kommer eller inte kommer i Sverige när det gäller kris. Sen om man tittar på EU och den turbulens som är där, och i perspektivet just Durban och det som kommer efter Durban, där finns det ju väldigt mycket positivt man kan använda, så att säga, krisen till från klimatpolitiskt perspektiv. Och där har den europeiska miljörörelsen gjort mycket. Men det jag tror är centralt där, det är att man förstår förutsättningarna. För att när nu till exempel Europafacket sa en resolution förra veckan att man vill gärna se ett högre kolpris i den europeiska utsläppshandeln, då gör man ju det i ett perspektiv där man också lyfter de sociala frågorna, där krispaketen också måste innehålla åtgärder så att man inte rustar ner välfärden, rustar ner arbetsrätt och annat, utan man lyfter alltihopa. Och det är ju det perspektiv för hållbar utveckling som är viktigt också globalt. Så absolut, det finns möjligheter i krisen, men måste finnas både ett miljömässigt och socialt perspektiv på det. Tror du att det går att liksom höja priser på utsläpp och ha en tuffare miljöpolitik i det här läget för att finansiera de olika sociala program? Alltså det är det här kombinationspaket där man tar det här hänsynet som du pratar om. Ja, i ett sammanhang där alla de här olika delarna finns. Det är ju centralt, tycker jag, i miljöskattedebatten. Vart går intäkterna i något perspektiv där finansdepartement ofta inte vill öronmärka intäkterna? Och det är ju ofta svårt i politiska reformer. Men gör man det ändå i en politisk kontext där fackföreningar, många som har jobbat för miljön på olika sätt i miljörörelsen och många andra har gemensamma program som man ofta har jobbat i EU, då kan man placera det i en kontext där det går att göra på det sättet. Mm. Tror jag. Tjänstesektorn, vi snackade om det tidigare, vi kanske skulle kunna få eventuellt, säger man ju, en rätt stor rokad liksom mellan så här, råvarubaserad tillväxt och mer tjänsteorienterad tillväxt. Har ni några dolda planer på TCO där fick vi bara blåsa loss våra idéer så skulle det bli en helt annan typ av välfärdsutveckling med mycket mer tjänster i dagens produktion? Har ni någon sån liten spännande skiss? Det är ju vårt fackförbund och Unionen, tycker jag, är intressant, som ju grundar sig på SIF som var industritjänstemännen och HTF som var handelstjänstemännen. Och vad vi ser väl kanske framförallt också en sammansmältning av industri- och tjänstesektor. Det är inte så lätt idag att säga var de gränserna går alla gånger. Och där finns det ju väldigt mycket spännande både för tillväxt, för klimatsmart tillväxt, om man säger så, i effektiviteten, i sammansmältningen mellan industri och tjänster, och där varuproduktion fortfarande kommer att ske på olika ställen i världen, men där det kan bli mycket smartare genom ett ökat tjänsteinnehåll också. Mm. Okej, tack för detta, Mats. Och välkomna fram i andra. Nu ska vi ha ett samtal också med alla här i rummet. Och det har fångat upp så här, det är ju en rätt rejäl hög koldioxidskatt, gärna globalt.
Vi har svarta hål. Vi kommer att se nu att de kommer krypande fram till koldioxidskattebilden. Så här, vi måste nog faktiskt även i USA höja koldioxidskatten för att klara av de finansiella problemen. Det är liksom ganska lite hoppfull bild kan man säga där. Vi har också Sascha som vill fortsätta borra lite grann i räntan. Och Anders var inne på tillväxten. Och det är klart det kanske inte är en problembild som vi löser bara just i den här ekonomiska krisen. Men ganska fundamentala frågor. Är det så att räntekraven, är det ett problem så att säga? Är vi som pensionsförvaltare, är vi som är en del av fondvärlden, är vi för kortsiktiga i våra krav? Och skulle vi då styra om våra placeringar och sänka ambitionen på ränteutveckling och på så vis skapa förutsättningar för långsiktiga investeringar? Ja, det kan man säga att vi är. Vi är alldeles för kortsiktiga där. Och det beror ju väldigt mycket på att vi försöker mata en mage som är aldrig mätt. Och det bygger ju på den här ständiga, och det går lite grann till det som Anders pratar om, den här ständiga myten om den ständiga tillväxten. Mm. Och hela vår ekonomiska, hela vårt liv grundar sig på en ständig tillväxt i en ökande takt över en tidsperiod som ska tillfredsställa fler och fler behov som vi har, som vi själva verkligen kanske inte har. Mm. Men vi har de här behoven och de skapas ju, de utökas ju hela tiden. Och jag tycker att den här diskussionen om att vi ska ha koldioxidskatt och så vidare, det är ju jättebra. Men om vi tittar egentligen, om vi tittar i avgrunden så kan ni se att alltså det som vi ser när det gäller den ekonomiska krisen just nu, det är bara för vinden av det som kommer inträffa om ungefär ett par år. För att det är sådana stora omstruktureringsproblem som vi har i världsekonomi som heter duga. Och jag tror att hela den här diskussionen om koldioxid, alltså vet ni hur mycket det pratas om klimatförändringarna och miljöaspekter i finanssektorn just nu? Så mycket. Noll. Och har ni hört någon av finansministerna som har diskuterat över hur våra liv och våra pensioner ska betalas om 40 eller 30 år? Har de nämnt någonting om miljö? Eller klimat eller generationer efter eller någonting? För att det är väldigt kort sikt och det beror ju någonstans lite grann på. Det faktiskt är någonting som är känga till oss själva. Vi säger att det är politikerna. Ja, visserligen är det politiker, men det är vi som har satt dem dit. Så vi har också möjlighet att påverka det. Och där någonstans i den här bekväma liksom, livet som vi lever så är vi lite för likgiltiga för att agera. Så du menar att poletten inte ramlat ner? Johan Rockström var inne i morse och snackade om att det som faktiskt nu har ju den krassa kortsiktiga ekonomin får kontakt med klimateffekterna. Ja. Det stämmer inte när du på att man har inte förstått att man biter sig i svansen även på kort sikt. Man biter sig i svansen på kort sikt, men det är lite grann den här sikten när det blir panik. När man befinner sig i en hiss liksom, utan ljus som åker rakt ner så försöker man kanske tänka först på hur man ska överleva. Klarar man av den här färden? Och just nu är den här... Det är den känslan man har i ekonomin, att vi vet egentligen inte vad det här bottnar. Men skulle det vara bra om vi skapade en folkrörelse som inte krävde mer än 3% rentabilitet? Ja, men tittar man på de beräkningar som finns. Ja, men, alltså, jag tycker vi borde ställa oss en riktig, alltså, riktig fråga kring det här. Ja. Alltså, what's your number? Alltså, how much is big enough? Ja. Och det är lite det här, att det är ju de signalerna. Pratar man med företagsledare, om jag skulle gå till en företagsledare och säga ja, men jag tycker att 3% är ganska okej, jag är nöjd med det. Så skulle jag titta på mig och säga, men du är inte liksom, hallå, 3%. De här andra 10 förvaltarna, de vill ha 20. Mm. Så att, och de förvaltarna har fått era pengar och mina pengar att förvalta för att vi ska få våra pensioner. Mm. Så det är väldigt mycket, alltså det här är inte så svårt att förklara. Vi är med skapande i problemet, vi kan också vara de som hittar lösningar. Mm. Anders? Jag hade 3 punkter för en omställning. Ja. Det här med miljonprogrammet är naturligtvis en viktig del av det. Och där är det ju inte bara en fråga om att klimatanpassa eller energi- och klimatanpassa beståndet, utan det är också en fråga om att titta på det sociala utanförskapet som finns i många av de här områdena. Man ska börja med människan i det här sammanhanget. Och där ser jag när jag talar med olika människor i regeringskansliet att det är ingen som har ett samlat ansvar, utan det ligger lite olika delar utspritt här och där. Rimligen borde statsrådsberedningen ta ett grepp och se, här har vi ett socialt problem, ett kapitalmässigt problem, det vill säga ett bostadsbestånd som håller på att delvis falla. Mm. Sen har vi en energi- och klimatutmaning. Sen har vi möjligtvis också en estetisk utmaning. Låt oss göra någonting. Mm. Och det har ju också med den långsiktiga inkluderingen av en väldigt massa människor som är marginaliserade idag. Så det, jag håller med dig, det är en väldigt viktig fråga. När det gäller det här finansiella, jag kommer ihåg att jag träffade Jakob Palmstierna någon gång på 90-talet när vi gick igenom den här väldigt tuffa krisen i början på 90-talet. Och jag sa, från banksidan, hur förklarar du att vi hamnade där vi... Jag sa han, från avregleringen i mitten på 80-talet fram till 1991 så ökade kreditvolymen med ungefär 600%. Och det säger sig självt, sa han, att det inte funkar på lång sikt.
Det finns inte en möjlighet. Det byggdes upp bubblor, det byggdes upp förväntningar, värden som inte var reella. Och jag vet inte hur mycket kreditvolymen har ökat under de här sista 7-8 åren. Men det är ju ingen som har grepp på det. Va? Men det är ju klart som fasen att det här inte är hållbart. Därför att mycket av pengarna har ju runnit ut till absolut inte rimliga investeringar som bygger värden på sikt. Så att jag förstår Sascha, och jag måste säga att nu är jag redan pensionär. Men satt jag där i 30-årsåldern och började bygga upp ett pensionskapital, så skulle jag verkligen undra över hur det här ska gå till. Så där måste vi som individer och som delar av kapitalförvaltningen, vi måste ju naturligtvis ställa helt andra krav. Och min fråga är, om du säger att man inte talar om det här överhuvudtaget alls idag som har med klimat, ekosystem och så vidare. Vad är det för riskutbildning man har? Vad har man för riskmedvetande? Yes. Kort replik, Sascha. Nej, alltså när det gäller utbildningsväsendet, där ligger vi efter. När det gäller hållbarhetsfrågor i finansutbildningar så finns den inte. Om det finns så är den frivillig. Så att i de kalkylerna, i den traditionella finansanalysen som används idag för att förvalta era pengar, så ingår inte kunskaper om på vilket sätt företag påverkar, hur man kan beräkna riskerna när det är både klimat eller sociala aspekter. Så det existerar inte. Så att, ska vi förändra någonting? Det här är väldigt intressant, för att vi går på koldioxidskatt. Vi går inte strukturellt tillbaka och frågar oss, men hur ska vi liksom förebygga det här på 50 års sikt? Och det är att förändra utbildningar, att liksom göra alla de här sakerna som Anders pratar. Jag har inte tid till det. Vad sa du? Vi måste gå fortare fram. Ja, men det är också det här som är intressant. Vi är ju stressade, men vi behöver ju inte göra förhastade grejer. Nej. Och det är också det här att vi behöver inte kanske göra så många nya saker. Vi behöver göra någonting med det vi har. Mm. Om vi skulle styra om pengarna bara lite åt ett håll, så skulle det skapa betydligt större effekt än till exempel koldioxidskatter. Koldioxidskatterna, Martin? Alltså jag hörs. Jag måste prata med mikrofonen här. Jo, är det en teoretisk modell, tänker jag? Kan du få till det här rent praktiskt och höja dem så mycket? Ja, men alltså det praktiska kommer av behovet. Ja. Och koldioxidskatten till, i Sverige tror många infördes på grund av att vi ville göra något för miljön. Det var en skatteteknisk åtgärd för att få in pengar till budgeten. Mm. Och när jag hör många, och här nu senast också, säga så här att nej, problemet är att vi måste tänka om. Vi måste inte ha så höga krav på tillväxt, vi får inte ha så höga krav på avkastning. Men vilka är det vi pratar om här? Det är USA, det är Kina, det är ett antal hårt krisdrabbade länder fullt med massarbetslöshet. Ja, du vill införa klimatåtgärder samtidigt. Då kommer du att säga till de som vill ha tillväxt, och säger till dem, nej, ni måste tänka om. Vi kanske inte behöver någon tillväxt. Du går till de som vill ha avkastning på sitt kapital och inte satsar idag på miljön. Tyvärr, så mycket som de borde göra, utmötes i Silicon Valley. Mm. Och så säger du, nej, men du måste tänka låg avkastning. Men då kan man säga så här, ja, det kanske skulle vara så, men det är inte så. Vi behöver inte slakta tillväxten för att lösa klimatfrågan. Vi behöver inte få dålig lönsamhet i cleantech-sektorn bara just på grund av att vi ska liksom ha en annan syn på tillvaron. Problemet är att inte finanssektorn bryr sig om cleantech-sektorn. Det beror på att oljan kostar fortfarande peanuts jämfört med många alternativ i den här övergångsfasen. Och då är det inte lönsamt att utveckla andra teknologier, och då är det ingen som vill satsa i dem. Låt oss vara ärliga, låt oss inte köra med massa mambo jumbo och flum kring det här, utan säg som det är. Det beror på att det inte är lönsamt, det beror på att de billiga alternativen idag, kol och olja, har vi inte tagit upp deras sociala, deras verkliga ekonomiska kostnad. Så din tes är att vi kan Min alltså tes är att allt det här går system. Att göra utan att vi tar död på tillväxt och återhämtningen i en krisad ekonomi. Mm. Vi ska inte gå omkring och säga att vi ska slakta tillväxten och avkastning och så vidare. Mm. Jo, men okay. Det går åt det hållet i den här diskussionen. Tack, vi måste Martin. Tro på att det här går att göra och samtidigt ha hög tillväxt. Ökade koldioxidskatter ger mer jobb, ger mer tillväxt och mer välfärd. Okay. Det gör faktiskt det. Ja. Publikfrågor. Publikfrågor, vem har mikrofonen? Ja, Per Abenius, avkastningsgraden på energiinvesteringar är ju oerhört intressant. Så därför skulle jag vilja fråga JM, vad använder ni för prisökning på energin i era kalkyler på 40 år? Bra, JM stod på tur, sen är Kristina. Ingen aning. Ingen aning, vad svaret? Då tar vi en kort fråga. Kan jag få en replik på... Ja, så småningom. Vi ska bara... Ja, vänta, vi ska ta lite publikfrågor här. Finns det någon färdig? Annars är Kristina som står på tur.
Alltså det investeras oerhört mycket i hållbara energilösningar och hållbar utveckling just nu av företag på, därför att det är lönsamt. Jag menar, cleantech, så kallade cleantech-branschen, ren teknologi, den ökar med 31% per år, enligt en uppgift som jag såg nyligen. Och ändå räcker inte detta. Detta räcker inte för att vi ska klara den där 2-gradersgränsen för uppvärmning. Utan det behövs oerhört stora insatser för att styra resurserna till förnyelsebar energi till exempel. Till sol, vatten och vind och till en massa andra åtgärder. Till exempel energieffektiviseringar som kan stå för ungefär 60% av de nödvändiga åtgärderna för att vi ska klara 2-gradersmålet. Och detta uppstår inte på marknadens villkor. Mm. Inte så som marknaderna fungerar idag. Utan då måste man ha politisk styrning. Och den allra viktigaste åtgärden, det är att få upp priset på koldioxid. Så man styr bort från fossilbränsleberoende till förnyelsebart. Och man gör det tillräckligt snabbt. Om tillräckligt många nationer i Europa idag skulle enas om att vi ska upp i ett pris på koldioxid på ungefär 40 euro per ton. Ett visst årtal, 2025 kanske eller något sånt. Och man har en bana som visar hur priset ska öka. Då vet företagen det. När JM och andra ska investera så vet de vad priset kommer att kosta. Eller när Vattenfall ska investera. Så då kan de inrätta sig efter det och styra bort från kol, olja. Är du inne på samma tes att det skulle gå att sälja in koldioxidskatten idag och ändå inte så här hota den här krassa tillväxten eller hota rentabiliteten på fonderna? Ja, det är jag. Fast jag tror i och för sig att tillräckligt radikala åtgärder tillräckligt snabbt kommer att påverka tillväxten förmodligen neråt. Och det är ett pris som vi absolut måste betala. Och då pratar vi om minskad för ökning. Att vi på lång sikt ska ha en välfärd överhuvudtaget i världen. Ja. Så det går aldrig att komma ifrån. Vi har alltså ett investeringsbehov idag. Det är International Energy Agency som har räknat ut. Och nu är nollorna så många som man förstår inte talen riktigt. Men att utöver det vi redan investerar idag så måste man investera 10,5 triljoner dollar fram till 2030. Mm. Och de pengarna måste fram. Och de finns naturligtvis. Man måste styras fram både genom incitament och genom beslut. Mm. Som handlar om att ta vara på de resurser som finns i pensionsfonder. Tror du att finansministrarna i Europa och Anders Borg inklusive det kan köpa det här? Skulle vi höja koldioxidskatten i Europa så skulle det inte drabba tillväxten och jobben. Lever de med den verklighetsuppfattningen? Det undrar jag. Jag tror i och för sig att Anders Borg är ganska positiv till koldioxidskatt. Mm. Mm. Men man törs inte gå fram om inte alla andra går fram samtidigt. För då blir det såna konkurrensnackdelar. Men räcker EU-arenan som lekstuga? Den skulle räcka ganska långt. Jag menar, det är 70% av vår export går till EU. Mm. Så att det räcker väldigt långt. Mats, stå på tur. Du har varit med också innanför kansliets väggar. Vad tror du om det här med koldioxidskatten som njutningsmedel? Ja, det var det jag tänkte som egentligen begärde ordet för. Men den historiska debatten kan vi ta en annan gång, Martin. Jag håller inte riktigt med om den beskrivningen. Men ska man lära av det svenska införandet av koldioxidskatten så tror jag att det var ett större sammanhang. En skattereform som hade olika delar och flera partier över blockgränserna för övrigt också. Tror jag var väldigt viktigt. Och i Europa idag, om man ska göra detta med EUs höjning av koldioxidskatten, så handlar det om en social helhet, som Europafacket säger när man vill höja kolpriset på utsläppshandeln. Det tycker jag är väldigt intressant att Europafacket säger. Men då är det ju en del i en modernisering i att Europa ska klara sig i framtiden i en sån argumentation. Och där man har med många delar av samhället. Och man försöker göra det uppifrån som en teoretisk debatt att det är bra med koldioxidskattehöjning utan att ha med sig de olika typer av sociala rörelser som finns. Då tror jag att man kommer att stöta huvudet i väggen hur bra idén än är. Bara kort en sak till om finanssektorn. Mm. Nu kommer ju skattebetalarna gå in med väldigt mycket pengar i finanssektorn på olika sätt. Och det vore ju rimligt. Jag tror väl inte riktigt att man kommer att kunna ställa, eller att man kommer kunna kan man ju, men jag tror kanske inte riktigt att man kommer att ställa krav på klimattänkande i de banker som nu räddas. Men någon typ av krav måste ju ändå ställas. Det kommer att finnas ett politiskt legitimitetskrav att de här bankerna som nu får de här pengarna visar att de gör mer hållbara saker för framtiden. Och där finns också en politisk möjlighet, tror jag, även för klimatet i någon form. Mm. Efter Anders ska jag släppa in en fråga till. Jag har två frågor, Anders. Dels är, du sitter och utreder nu offentlig upphandling. Det har gjorts antal gånger och det blir liksom bra idéer, men det händer ändå ingenting. Kan vi hoppas nu att långsiktigheten får legitimitet i de här 500 miljardernas konsumtion ungefär varje år? Kan vi hoppas på det nu att det blir ordning och reda på torpet? Kruxet är att vi har inte rådighet ensamma i Sverige, utan det är en del av en översyn på EU-planet. Men min känsla är att EU-kommissionen är på rätt väg. Och jag tycker att
när man är nere och talar med kommissionens tjänstemän så är de ofta väldigt långsiktiga och har ett väldigt intressant take på allt det här. Så att jag är försiktigt optimistisk. Och det här just att använda, alltså offentlig sektor har ju en kraft på vissa områden. Den här typen av infrastrukturinvesteringar är ju givet, därför där är vi en stor köpare. På en rad andra områden är vi en ganska liten köpare och där har vi kanske inte så stor effekt på marknaden. Men där vi har stor effekt på marknaden ska vi naturligtvis ställa krav på det vi upphandlar i en dialog och bättre förhandling än hittills. Där är det med byggarna väldigt viktigt. Tjänsteman i Borås kan liksom med kraft nu skriva ner tuffa kriterier och inte bli nervös. Nej, men alltså jag hoppas vi är på väg dit. Ja. Andra frågan måste jag också svara på. Det är lite olika perspektiv här om energipriser som ett hot för konkurrenskraft och tillväxt. Är det så att energipriserna är så förbannat känsliga att vi måste hålla dem nere? Eller kan vi säga att det går att höja både peak oljepriser och vanliga skattepriser och ändå inte påverka tillväxten? Det är en falsk verklighet. Jag har i 20 år åkt runt och sagt att energipriset är för lågt och jag håller fortfarande med om detta. Vad jag har pekat på i en debatt med Martin, det är att om vi får ett väldigt snabbt ökande oljepris så kommer stora delar av världsekonomin att i alla fall kortsiktigt gå i baklås och det blir en recession. Och då blir det förbaskat svårt att skriva av de här skulderna. Jag försöker peka på att det finns ett samband mellan penningekonomin, energi och råvarupriser. Men däremot är det självklart så att vi måste ha ett ökat energipris för att räkna hem de här investeringarna. Sen till Martin, jag har inte alls sagt att vi ska sänka kraven, avkastningskraven i cleantech-sektorn. Det är ett stort risktagande. Det är klart att man ska få tjäna pengar om man lyckas. Jag råkar ha suttit i ett par företag som tillhör den här sektorn och sett finansmarknaden är inte intresserad förrän man är uppe och har börjat leverera. Det är den här value of death som vi talade om på förmiddagen. Det finns inte riskkapital i början och det är det som är det stora problemet. Sen tycker jag att det Sascha pekar på, det Peter Norman var inne på häromdagen och det Thomas Franzén skrev om i Svenska Dagbladet som tyvärr inte uppmärksammas, det var att det är absurt att finansmarknaden i stort talar om 10-15% avkastning när ekonomin kanske växer med 2-3%. Om arbetstagarna gick ut i sådana lönekrav så skulle de betecknas som ansvarslösa därför att det hotar vår konkurrenskraft. Det är något absolut sjukt i den här finansmarknaden tycker jag. Och jag tycker Sascha har understrukit det. Slutligen, jag har inte sagt att det blir bättre genom att Martin, jag har inte sagt att vi ska dra ett streck över tillväxten, men jag har sagt att det är förbaskat trubbigt mål att ha ökad tillväxt i ekonomin som det primära målsättningen. Sätt upp 5-6 väldigt tydliga välfärdsmål. Och låt mig ge ett exempel. Kort. Om vi minskar energi- och råvaruflödet och återvinner mer, då går tillväxten automatiskt ner. Så är det. Det kan du visa med väldigt mycket empiri. Och är det dåligt för ekonomin då om vi samtidigt får flera jobb? Nu får något lägre tillväxt. 10 minuter kvar. Frågor från publiken. Finns det någon? Svante, får jag ställa en fråga? Under tiden. Nej, det står till kö förresten. Sascha och Kristina. Men vi tar frågan här, nu är det klart. Jag heter Åsa-Lisa Lindman och jag funderar lite grann över det här att det frågas så mycket efter starka ledare. Och det är ju så att ingen ledare är stark om man inte har med sig sina de som han leder. Och de är ju inte med honom om de inte förstår vad det är han vill ha fram. Det verkar logiskt, ja. Och det är samma sak med politiker då, om vi tar sådana ledare. Att de vågar inte ta obekväma beslut om inte väljarna förstår. Och ekonomerna pratar inte ett ord om klimat och miljö, sades det här för en liten stund sedan. Så kort sagt så undrar jag, varför är det ingen som frågar efter hur vi ska få de som blir ledda, det vill säga medborgare, att förstå vad det är som händer? För det är det som behövs egentligen, att de är med på resan så att vi kan ta de här svåra besluten. Och tolkar jag det rätt att du egentligen vill ha en folkbildning om hur vi faktiskt måste förändra oss för att ge legitimitet för? Ja, precis. Vad säger du om den idén? En grundkurs i den långa eller korta resan, Sascha? Det är otroligt intressant fråga. Svaret på frågan är snarare, tror du att någon vill utbilda dig? Tror du att man upplever att du behöver utbildning? Du ska konsumera, vara lycklig,
byta möbler med jämna mellanrum, åka utomlands, köpa en ny bil och så vidare. Så det är den här bilden vi har. Mm. Och lite inspel till det här tillväxt, ja. Liksom koldioxidskatten. Ja. Det är bara fortsätt drömma om att vi ska fortsätta ha den här typen av tillväxt med den strukturella ekonomiska kris vi har och kunna leverera ett hållbart samhälle. Det bara går inte. Och då frågar jag dig, Sascha. Men på kort sikt då, är det problem? För nu sitter vi med finansministern som har en viss tro och vi ska förändra världen ganska snabbt. Det är lite kul om det skulle vara så att den fighten måste vi inte ta första kvarten, den kan vi ta med en timme. Är det så att vi kan förändra samhället mycket, mycket, mycket utan att hota de världsbilder som faktiskt finns i huvudet på folk? För det är ju lite roligare då, på kort sikt. Ja, eller måste vi gå hela grundkursen för att förändra samhället? Men vi behöver inte ens gå någon kurs, vi behöver bara ställa frågor. När har ni hört en journalist fråga Anders Borg, när det gäller de här åtgärderna som ni gör nu, vad betyder det här för klimatet? Har ni hört det? Så, alltså, det är genom att börja ställa frågor så kan vi få till stånd förändringar. Vi kan skapa en agenda som inte finns. Problemet är att ingen ens ställer frågor. Nej, men ingen. Ja, men det är när du intervjuar en finansminister och frågar sig, hur ser det ut när det gäller svensk ekonomi just nu, så är vi superbra, vi är isolerade, fast vi är inte det. Och sen när det gäller, liksom, vad innebär det här för klimatet? Hur påverkar det mina pension, pengar eller vad det nu är om 20 år? Jag kommer tillbaka till det. Ändå är intressant, tänker jag, utifrån det världsläge vi är. Om EU har rätt att resurseffektiv ekonomi, kolsnål ekonomi, hela miljöomställningen också går att harmonisera med den världsbild som faktiskt är det de tror på. Då har man ju tro att det kan hända mycket på kort sikt. Om inte det går att förena alls på kort sikt, då har vi ju en rätt så lång väg att gå innan vi övertygar alla finansministrar i världen. Kristina står på kö. Alltså frågan om folkbildning och det mänskliga, alltså medborgarnas, väljarnas stöd för politisk förändring, krav på politiska förändringar, det är ju naturligtvis helt grundläggande. Och här tycker jag ju att politiker har brustit när det gäller att förklara hur saker och ting hänger ihop. Hur ekonomi och klimat och sociala förhållanden och välfärd och världen, hur det hänger samman. Alltså vi lever i en väldigt komplext samhälle. Mm. Och det är svåra frågor, men jag tycker att politikerna sviker när det gäller att förklara för människor och samtidigt bygga upp en slags aktivitet och engagemang för hur det ska förändras. Och jag tror att det lite grann är problemet också att vi har många år nu bakom oss av nyliberala reformer, av avregleringar, förändringar som också har lett till att man inte har kunnat leverera särskilt bra resultat. Jobb till exempel för det första. Mm. Och välfärd till de breda befolkningslagen. Jag menar, vi är lite bättre lottade här i Sverige. Men om man tittar sig omkring i Europa och USA så är det oerhört hög arbetslöshet. Och väldigt, väldigt, väldigt bräckliga fundament för välfärden. Och det här skapar ju inget förtroende för politiken heller. Så då vänder man politiken ryggen och så blir det en ond cirkel, en ond spiral neråt. Vi lever i en tid där vi skulle behöva många arga, krävande medborgare som ställer politikerna mot väggen och journalister som hjälper oss i det här arbetet. Vi behöver nya rörelser, vi kanske behöver nya partier till och med. Men ja, jag tror inte på förändring med annat än att man får det där trycket underifrån. Kontrollfråga där också. Bara, fattar jag rätt att du egentligen också är på den sidan att liksom, tuffa koldioxidskatter, mer statsbudgetutgifter för att bygga långsiktigt. Mm. Det är i sig själv inte ett problem med tillväxten just nu, eller är det? Nej, alltså det är ju i och för sig det priset man... Ja, alltså det naturligtvis kommer att påverka tillväxten, självklart. Jag är helt med Sascha där, att visst får det konsekvenser. Men det är ju inte så att man måste liksom acceptera att det är noll tillväxt. Nej. Utan det handlar om att byta inriktning av tillväxten. Genom att växla skatterna mellan skatt på råvaror, energi, koldioxid och sänka på till exempel arbete, så är det mer människor som kommer att kunna bli sysselsatta. Alltså du får en skatteväxling så att du får en tillväxt av tjänstesamhället. Vi har jättelika behov inom offentlig sektor av vård, omsorg, utbildning etc. Så det behövs massor av människor. Och det kommer att bli ännu mer när min generation blir allt mindre förmögen att försörja sig själv. Och då behövs det en skatteväxling som gör att arbetet blir billigare. Mm. Tack. Sista frågan. Var någonstans? Här ute sitter jag. Ja. Jonas Fejes från IVL, Svenska Miljöinstitutet. Längst bak i salen. Ja, där ja. Mm. Till er som då inte tycker politikerna gör jobbet och till Anders Wijkman om det är en utredning. Jag läser innantill här. Miljö går före lägsta pris i framtida upphandlingar. EU-parlamentet röstade igår för en reformering av reglerna för offentlig upphandling.
Bland annat ska principen om bästa pris inte längre vara det enda som gäller. Den upphandlande myndigheten ska ta hänsyn till miljö och sociala aspekter. Och man ska lägga in livscykelanalyser och långsiktighet när det gäller miljö. Är inte det bra? Absolut. Ja. Det är väldigt bra. Sen ska det igenom EU-processen. Det är inte helt säkert att medlemsstaternas regeringar står på exakt samma ståndpunkt. Men jag har varit nere och pratat med parlamentet om det där. Och det är väldigt, väldigt bra yttrande de har tagit. Så det är ett positivt steg i processen. Kul. Tack för det. Var du klar? Då, JM. Varsågod. Ja, dels delar jag din uppfattning om att olja och kol alldeles för billigt. Men det är ju så också, som någon säger, det politikerna är fega, hej och. Men vi kan ju inte bara skylla på dem. Ja, men de sitter i 4 år och ska vinna nästa val. Mm. De kommer att anpassa. Ställer vi krav på dem så kommer de att anpassa oss. Det är jätteenkelt. Och så, någon sa så här att alla företag, du hade inte träffat någon som inte vill växa med mindre än 10% eller vad som sades. Vi är ett företag och många andra med oss vill växa i takt med ekonomin. Det är inte alls ovanligt. Och jag tror att ska man lösa det här på sikt så kan man inte stå och skjuta på alla andra. Man måste ju hjälpas åt på ett klokt sätt. Det enda sättet att nå framgång. Sista, Martin och Mats, en minut var. Egentligen har jag inte någonting att invända i många av saker som har sagt. Men en sak jag säger är att vi får inte ställa in idén om att vi kommer att sabba tillväxten. Stern räknar på det här. 0,1% av tillväxten försvinner om man gör alla klimatåtgärder. Det är väl jättebra att det är så billigt att det inte kostar mer. Och framförallt tjänar vi långsiktigt, annars tappar vi 30% av BNP. Det var också hans beräkning. Och där får vi inte göra det. Sen har jag faktiskt en fråga till JM. Det är ju väldigt många investeringar som görs som är miljövänliga men som är lönsamma. Alltså utan de minsta koldioxidskatt, utan några miljökrav, utan bara lönsamma för att det minskar energiåtgången. Varför görs inte de nu i krisen när folk har möjlighet kanske och med alla de här subventionerna ROT och sådär göra dem? Vad tror du är de största hindren från politikerna? Kort. Jag tror att politikerna tycker att det är för dyrt. Okej, Mats, slutord. Delaktighet. Jag tycker Kristina formulerar väldigt bra när det gäller politiker, medborgare. Men glöm inte arbetsplatserna. Vi pratar ofta om företag som företagsledningar. Men det är också väldigt mycket samspelet med medarbetare. Både när det gäller de klimatsmarta innovationerna, när det gäller satsningar och investeringar i kompetens och när det gäller den delaktighet som gör att den här typen av förändringar blir socialt acceptabla. Så glöm inte arbetsplatserna i det här med förtroendet. Stort tack, panelen. Här får ni lite choklad. Vi kommer tillbaka till att summera här också intrycken av denna panel. Men jag tyckte att det var ganska stor enighet om att det fanns possibilities just nu i denna kris.